Robin! Robin! Shana! Hallå! Hur är det med dig? Ja. Det var ju länge sedan vi såg oss nu. Men fan är detta? Hur var sommaren? Sommaren har varit fantastisk. Jag vet att jag har sett honom innan, men jag kan inte placera honom. Okej, Robin, låtsas som att du vet om dig. Han kanske inte märker någonting. Så du får följa med ut någon dag. Och hur är det med... Ja. Robin, det finns inget bra sätt att säga det här på, men mamma och jag ska skiljas. Pappa! Hej! Det är du ju! Ja.